Allihopa. Så idag är det onsdag igen och uppdateringen är klar. Så jag tänkte att vi ska kika lite på detta. Har lite aning om vad det är som har kommit, men inte helt och fullt. Så jag tänkte att vi gör som vanligt. Vi läser helt enkelt på sidan vad deras hemsida, vad det är som har faktiskt kommit, och sen så springer vi runt och kikar. Så jag ska bara ta upp sidan här. Och vi ser om vi löser detta på bra sätt. Så vad kollar där, det gick ju bra. Tre nya hästar står det. Kolla där, jag tror inte de är så där jättenya. Ska vi se. Hej Starfam. Idag har tre nya hästar anmält till Marlies gård. Och vi är säkra på att det kommer leta sig in i era hjärtan. Nya hästar. Tre nya engelska fullblod har anlänt till Marlies gård. Dessa skönheter är tillgängliga i färgerna skimmel, brun och mörkbrun. Och det kan bli era för 850 starcoins var. Så här är då den bruna, kan jag anta mig. Och skimmen, och sen blir det en mörkare brun. Och sen vet jag då, om det inte står längre ner, att den här som kallas för Fuxen finns i appen. Och det är inte den här appen, utan det finns en till som heter Horses, som också finns på sidan om man klickar in på appar här. Och där finns den. Ska vi se. Ridträningar i lugn och ro i ridhuset. Har du ett klubbevent eller vill du bara rida lite i lugn och ro med några kompisar? Du kan nu dölja andra spelare i ridhuset för att kunna koncentrera dig på din ridträning eller klubblektioner utan att distraheras. Om du fortfarande vill hänga med andra spelare har du inget att oroa dig för. Självklart kan du även hänga i ridhuset precis som vanligt. När du kommer in i ridhuset kommer du se en ny knapp som dyker upp vid hästskomenyn. Är det nere i högra hörnet, så där kartan är helt enkelt. Av skärmen. Genom att klicka på den kan du välja att se bara medlemmar i din klubb, bara medlemmar i din grupp eller alla. Denna inställning återställs varje gång du lämnar ridhuset. Oh, det är det här vi vill ha i hela spelet. Här ska vi se. Vi vet att många av er länge har bett om en funktion som den här. Hör gärna av er med er feedback så vi vet hur vi kan fortsätta experimentera med funktionen. Det kanske blir något av det här. Veckans video. Ja. Och sen så kommer nästa vecka. Det får ni kika på själva som vanligt. Okej, men vad spännande. Det här måste vi kika på. Okej, låsa den så vi inte råkar klicka in på sidan. Okej, men jag tycker att vi börjar med att kika på hästarna i in real life så att säga, eller ja, in real life. Då åker vi till Steve är väl närmast va? Ja, vi fick ta med oss lille Hunter idag. Det är så många på S, det är helt extremt. Varje gång jag letar efter transporten, det är jättemånga på S, jag blir helt förvirrad. Men man hittar det till slut. Ska vi se, jajamän, och nu kommer det säkert vara jättemycket folk här, men vi ska försöka se det här. Det är därför som det skulle vara skönt också att kunna ha det hela spelet för just videos ibland. Men det är jätteroligt att alla kan få komma fram och säga hej och så. Men jag kan ju så inte svara just under videos. Men oj, oj, vad det glitchar. Ja, det här kan ju vara anledningen. Aj, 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 vad mycket folk. Okej, men här har vi ju den bruna och den vita. Här har vi den. Här har vi den bruna som vi såg. Den ljusbruna eller vanliga bruna då. Ska vi se.
Här har vi den mörk. Oh, den var fin. Den gillar jag. Vad fin. Mörkbruna. Ja, jag får kolla närmare på dem sen. Och här har vi skimmen. Den var också jättefin. Börjar det svårt för oss nu. Och så har vi ju fuchsen som jag jättegärna vill ha ta. Den är i appen. Jag har inte sett att den har kommit. Om den har kommit så kommer jag sätta upp fuchsen här. Och den är jättefin. Alltså jag tycker den är så... Alltså jättefin verkligen. Men ska du börja kolla? Ska se. Där. Jag hittade inte appen. Då ska vi se. Det har inte stått att det är någon uppdatering eller någonting. Det är därför som det är lite sådär. Verkar inte som den har kommit än. Inte på min telefon i alla fall. Jag hade inte den med. Nej. Nej, inte på min telefon. Och jag har en iPhone, så... Ja, men den hade kommit på några förut. Så jag vet ju att den är på väg i appen i alla fall. Kanske det, kanske, vem vet? Men vi ska först kika på ridhuset. Jag vill se, hon frågade om jag... Ska du köpa en häst? Och det kommer jag ju förmodligen göra. Jag älskar de här hästarna. De är jättefina. Nu är jag lat att ta transporten här. Fast det är inte jättelångt att springa. Men oj. Men jag känner att... jag vill utforska lite. För det kan ju hända att det blir en liten häst. Så jag vet. R. Ska vi se om vi kan alfabetet. PQ. Där. Jag tänkte det. Här kommer in en S. Jag undrar om det är både hoppdelen och dressyr eller om det bara är en av dem. För jag vet ju att det är många som har lektioner i även i hoppdelen. Och det kan också vara jobbigt liksom. Ska vi se. Okej, så om jag går in här och så ser jag en massa folk här. Och så vill jag inte göra det. Oh, kolla där. Så ser man ett stort öga här då. Göm dig. Medlemmer i ridklubben. Gud vad fräckt! Jag kan gömma mig. Och så ser jag alla. Cool. Nu måste jag ju kolla om det är på dressyrdelen också. Alltså där bör det ju vara, känner jag. Ja men gud vad skönt. Jätteskönt. Det här är ju perfekt. Just klubben. Alltså tänk alla gånger man har fått igga en hel klubb. Alltså för att kunna ha en ordentlig dressyrlektion. Åh. Nu har jag inte varit med på någon dressyrlektion i Sneaky Dragons, men jag har ju haft... Ah, okej, okay. Nu lämnar jag utrådet. Och då ser jag alla igen. Okej, okay. Ja. Ah, men det låter ju bra. Så att man behöver inte tänka på att klicka av och så vidare som jag gjorde nu då. Okej. Okay. Men jättekäckt. Det var bara de grejerna nu. Jag tänker att vi kikar lite på... Oj då, inte den. Här, ifall det är någonting nytt. Inte missa det. Det verkar inte vara något nytt. Då tänker jag att vi åker till Lilla Morland. Och kollar ifall det är något nytt i Starshoppen där. Men det där var ju en jättebra grej, verkligen. Det var ju inte dåligt alltså.
Och som sagt, alltså har inte min lilla app uppdaterats så kommer jag inte att kunna lägga upp då om den nya hästen. Om jag inte lånar en bild, för jag vet ju att den finns och det är ju en bild på själva. Nej, det var inget här. Jag har ju bara inte tagit de grejerna. Men på den där jag tänker på fuxen som är i Horse-appen. Om den inte kommer i min app när jag håller på och redigerar. Så kan jag inte lägga dit den om jag inte lånar då en bild. För det, jag menar, där står det att den är i appen så det är där den kommer finnas. Så, nej, bollen. Ska vi se. Men vi åker tillbaka till Steve's. Och så kollar vi ifall jag fäster ögonen för någon av hästarna. Jag tror inte jag vill ha den. Vanliga bruna eller vad man ska säga. Men den mörkbruna eller skimmeln. Jag tror inte jag har någon sån skimmel, men den är ju väldigt mörk för vad. Nu är inte jag så där, eller jag vet ju hur skimmeln ser ut, men jag tyckte den var väldigt mörk. Oj, oj, oj. Alltså så fort man kommer hit så är det liksom lag overload typ. Får springa lite saktare när man kommer hit. Okej, då får vi se. Men det blir ju antingen den då. Alltså jag tycker ju om det här små detaljerna är skitsöta. Men vi får gå runt och kolla lite på det sen. Om det är möjligt. Och sen har vi det. Den här. Alltså den här bläsen. Sjukt söt. Jag undrar om de här också passar bra. Alltså den här mörkbruna tror jag skulle vara fin, alltså utan knoppar. Men den här. Svårt alltså. Den är så den har bläsen, skulle jag nog vilja ha den i knoppar. För, alltså jag har ju alla de andra knoppar. Okej, okay, vi parkerar här. Ja, så är man ju på. Den här som har. Kolla. Vad söt. Åh, gud. Ja, detaljer. Ja, jag var. Det stod ingen häst där. Vi får liksom göra lite så här. Oj, oj, oj. Det blev. Hästen genomskinlig. Det här var inte lätt alltså. Vart är jag? Okej, där. Åh, gud. Och den här. Alltså, den här färgen på häst är ju väldigt vacker. Åh, det kommer ju sluta med att jag köper båda. Det gör du. Ja. Nej. Jag kommer ha båda de här och fuxen. Det är inte mer med så. Vänta, vänta, är inte det här fuxen? Jo, här har vi fuxen. Oj, oj, oj. Det var inte det jag menade. Vad heter du? Nej, det är inte Kajsa. Paulen. Förlåt Paulin, men jag kommer inspektera dig. Engelsk fullblod. Japp, level 10. Där har vi fuxen. Visst är den fin? Så, alla de tre.
För, ja, nu har vi bevis på att den finns i appen. Det är bara min telefon som är lite dum. Jag menar, den finns ju inte att köpa någonstans, utan den finns i appen. Och den var ju level 10. Så. 10 på en dag, det är... Eller på seriöst. Den har... Den några minuter, det är bra jobbat. Så. Nej, den är från appen. Men... De här tre kommer befinna sig i mitt stall. Det, så är det bara. Men jag tänkte att jag kan ju kanske köpa en häst i videon. Och sen så kan ju ni komma med förslag på namn på de jag inte köper. Vad tycker ni om det? Jag tror att jag har ju den svarta, det är ju den jag sitter på, han står där borta, det är Hunter. Och jag har den bruna. Ja. Så jag tänkte att jag kanske köper, vad heter det? Nike, mycket folk. Du, nej. Nej. Skimmen. Det blir nog så. Ska vi hitta något fint till namn här. Jag vill typ ha... Alltså jag tar ju det här. Jag tror det finns att den kan heta så. Ja, alltså jag hoppas. Annars får jag bara byta namn på den. Men jag tror inte jag har någon som heter det faktiskt. Firefly. Jag tror inte jag har någon som heter det. Jag är osäker. Men okej då. Men det får heta Firefly så länge. Och jag kommer på något bättre så tar jag det då. Så välkommen Firefly. Och sen så, alltså jag kommer ju, alltså definitivt fuxen. Och jag kommer förmodligen köpa den mörkbrun också. Yay. Jättekul. Ja, men då gör vi så att vi ringer hem. Så ska vi... Så. Ja, jag bor fortfarande. Det gör ingenting. Man kan ta sig med transport. Nu ska vi se. Vi parkerar det här så länge. Ja, du var ju tvungen att få på den sidan. Nu ska vi se, där har vi Firefly. Oj, så fin! Ah, nej, jättefin verkligen. Oj, lite nära. Ah, nej, ja, me like. Lite gulaktiga ögon. Jättefin. Och så där lilla på hoven som du hade bak. Det hade ju den bruna, tror jag det var. Hade här fram. Nej, jag är jättenöjd. Så, men vi får helt enkelt avsluta här i stallet. Så ska jag sadla av Hunter. Jag blev lite trött. Jag vet inte varför han ska ut i hagen en stund. Ja, nu har vi kollat runt lite. Jag är jättenöjd med uppdateringen. Jätteroligt att de äntligen har gjort så att man kan ha lektioner och så och faktiskt
kunna ha dem i klubben utan att bli störda. Jag tror alla kan hålla med om det. Eller ja, de flesta i alla fall. De här hästarna, de är ju helt underbara. De har gjort ett jättebra jobb tycker jag. Och ja, jag kan inte vänta tills Fuxen kommer in på min telefon. Jag har flertal hästar som jag ska göra i ordning på samma gång. Så ja, stallet kommer fyllas. Men tack så mycket för att ni kollade. Så ses vi snart igen. Ha det så bra.